Några timmar sömn. Några timmar betonar vi och konstaterar att man är trött som en bulgar så här på den tidiga torsdagsmorgonen. Men det ska man kanske vara när man befinner sig i nationen. Och... Men det som gör oss pigga, det är att vi inte vet vad vi ska göra. Vi ska upp på hästen, vi ska ut på någon av vägarna. Mm. Oklart vilken, och det är alltid ett jäkla spänningsmoment det här. Och se vart vi egentligen ska ta vägen, för det är ju ni som har bestämt. Mm, mm, mm. Och då trycker vi lite här och vi trycker lite där. Du trycker någonstans där. Så får fram ett svar där. Oh, det är tajt, det är tajt. Och det är... Det är... Ja, får jag väl erkänna. Det jag hade hoppats på. Vi ska upp i norra Bulgarien där vägarna, ta med fan, dit vägarna knappt når. Och gå i Trifon Ivanovs fotspår. Det finns alltid ett litet inslag av sorg när jag konstaterar att vi inte ska till Blagojevgrad nere vid den makedonska gränsen. Vi ska inte heller träffa... Oj, han var inte glad på mig. Han var inte nöjd, ja. Nej, men då kan jag meddela att vi ska inte heller träffa Noah Sonke Sundberg. Det blir man inte heller glad av. Men man blir glad av att konstatera att vi ska liksom åka i de hjulspår som Ivanov har dragit upp med sin gamla stridsvagn. Men det är ganska långt, så då får vi ändå lägga på den lilla remmen. Och lilla extra matchen. Den ska vi också få, gratis. Ja. Jag tror inte vi hinner med hela, men en halvlek långt där uppe, långt där borta. Det ska vi också hinna med. Så det blir bra, det blir bra. Jajamän. Lägga några väliga, några initierade tips. Man har fått höra att det kanske inte blir så bra för Lokomotiv Sofia ikväll. Vänd in på slajbet. Där, hissa upp lite jävla fyrhjulingar. Autostradan här liksom, man bara fram och tillbaka, allt man behöver på. Det är jävligt mycket folk här i alla fall. Det är tryck i bygden. Ja, nu lämnar vi kanonbyn. Att det sista gången vi är här. Nej. Nu har vi kört några timmar igenom ett landskap. Ja, ett fantastiskt landskap. Vi har ju korsat Balkanbergen, Stara Planina, som de säger här kring. Och det var ju naturskönt så att det räckte. Och det var ju spännande att känna att på andra sidan av bergen, ja, då kom man in i något nytt. Då var livsvillkoren annorlunda än de är nere i Sofia. Och det är mycket det som är grejen med att vi nu då har tagit oss hit till Gorna Lipnica. För vet du vart du har hamnat? Nej. Du har hamnat i det som i grunden är den allra fattigaste delen av hela EU. Här liksom norra, i någon mån, nordvästra Bulgarien. Det är fattigare än Moldavien. Det är fattigare än Rumänien. Det är så fattigt det blir på den europeiska kontinenten. År 2023. Och så skulle det inte bli. Så borde det inte behöva vara. Och anledningen är att vi har kommit till just den här byn. Till Gorna Lipnica. Snarare än någon av alla de andra runt här omkring. Det är ju då faktumet att den bästa bulgariska försvarsspelaren genom alla tider, Trifon Ivanov,
föddes och växte upp här i byn. Och vi pratade lite om det när vi lanserade våra olika röstningsalternativ, men du har liksom ingen relation alls till Trifon Ivanov, eller? Inte mer än att jag tittade på det här klippet igår på YouTube. Ja, vad fick du för känslor av att se det? Exakt så som du förklarade honom. Ja, ja, ja. Alltså, vargen på planen. Vildvuxen. Han hade ju bara slutspelsskägg genom VM 94 också. Och han spelade ju som han såg ut att spela. Han spelade kompromisslöst. Han spelade lite ovårdat. Och i den där bronsmatchen mot mellan Sverige och Bulgarien, då är det otacksamt nog att han blir lite till åtlöje för att han då halkar, får fastna i gräsmattan och tillåter Henke Larsson att dansa in målet. Men anledningen var ju för att han försökte. Ja. Han var ju vansinnig på sina lagkamrater som bara hade checkat ut in i den här bronsmatchen. Han försökte kompensera för det. Han sprang, han kämpade, han slet, försökte hinna i kapp Henrik Larsson när det var omöjligt. Därför fastnade han i gräset och kort därefter så vägrade han ju spela mer. Han bara, jag är färdig, jag tänker inte spela mer. Ingen annan försöker, varför ska jag offra mig? Och han var ganska obändig Trifon Ivanov. När han hade bestämt sig för någonting, då blev det så. Så i och med det så lämnade han ju triumffärden som det ändå hade varit för Bulgarien till VM-semin 94. Och när han gjorde det, när han ändå liksom återkom till Bulgarien och hyllades som en nationalhjälte tillsammans med sina lagkamrater, då utgjorde han ju någonstans det bulgariska löftet, den bulgariska landsbygdens löfte, för då hade han visat att det minsann gick. Det gick att komma från den här delen av världen, den här delen av landet, och nå hela vägen upp i världstoppen, nå till det allra starkaste strålkastarljuset. Och Gorna Lipnica var ju delvis såklart en annan by under kommunismen. Det var ett annat samhällssystem som rådde, och det finns väldigt goda anledningar att problematisera och kritisera det. Men det är ju också så att många av de äldre som utgör majoriteten av befolkningen här ikring, de tittar ju tillbaka och hittar saker som de ser positivt på. Visst, det var inte så att det var guld och kaviar, men det var i alla fall någon typ av samhällelig basnivå. Det fanns institutioner som fungerade, det fanns fotbollsföreningar, det fanns sporthallar, det fanns skolor. Ja, men allt det där som ändå behövs för att det ska gå att bygga ett liv, ett samhälle. Och det brukade Trifon Ivanov ofta prata om, att jag kände aldrig att jag kom från en plats av hopplöshet. Det fanns allt jag behövde. Och sen när jag liksom växte ur min by, ja, då kunde jag flytta ner till Veľkú Trnava halvtimme härifrån. Och därifrån kunde jag liksom lansera hela min karriär. Ingen nöd på honom. Han hade allt det han behövde för att uppnå väldigt stora saker. Och det här sker ju då i början av 1990-talet. Han blir landslagsspelare i slutet av 80-talet. Han är över världen 94. Det sammanfaller ju med att muren faller. Sovjetunionen rasar samman, östblocket krackelerar och en ny tid väntar. Och då var det ju begripligt nog så oerhört stora förhoppningar på att allt skulle bli så väldigt mycket bättre. Frihet och välstånd och valmöjligheter. Och det framstod som sannolikt att det skulle bli just så där i början av 90-talet. Men det som sen hände var ju motsatsen. När liksom 90-talet tog slut, ja, men då slutade Bulgarien att vinna fotbollsmatcher. Trifon Ivanov avslutade sin karriär. Landet lyfte inte, utan landet och landsbygden sjönk istället ner i allt större ojämlikhet och allt större dysfunktionalitet. Och det är ju här då, ja, men skiftet sker för en by som denna. Det var inte längre drömmen om framtiden som bar, utan det började istället snarare bli ett längtande efter att gå tillbaka till dåtiden. För saker blev inte bättre. Skolorna stängde. Fotbollsföreningarna upphörde att ha verksamhet. Det fanns ingen statlig finansiering. Fast ingen statlig finansiering, fanns det inte så många externa investerare som ville satsa stort på Gorna Lipnica. Så istället för att få det där lyftet in i moderniteten, istället för att liksom få ett EU-medlemskap och verkligen ta fart därifrån, så dränerades ju hela den här delen av
Europa, definitivt hela den här delen av Bulgarien, på både resurser och människor. Det är ju så mycket utflyktningsbygd så det liknar ingenting. Vi har ju kört genom trakterna och vi såg en barnvagn, satt och jublade för att det var faktiskt en barnvagn. Annars är det ju bara permobiler, rullstolar, väldigt krumma gummor och gubbar som försöker släpa sig fram till en bänk för en kaffekopp. Och så som det är nu, 2023, så tror man ibland knappt vad man läser när man stöter på rapportering. För senast den här byn figurerade i nationell bulgarisk media, då var det för att invånarna ändå gått samman, organiserat sig och slutit sina band igen för att demonstrera och protestera inför faktumet att de inte längre hade fungerande vattenförsörjning. De säger så att varit 70% av tiden här så händer inget när man slår på kranen. Liksom vattennätet går inte längre att lita på. Så det är ju liksom tillbaks, ja men, förbi kommunismen, förbi industrialiseringen, tillbaks till 1800-talet. Man får liksom borra, gräva sig en brunn för liksom ordna sin egen färskvattenförsörjning, samla i tankar och reservoarer. Och det är ju ganska svårt att greppa att det kan vara på det sättet i det som ändå är en EU-nation, en EU-region 2023. Men så blev det någonstans för Gorna Lipnica och så blev det med löftet och arvet från Trifon Ivanov. För han finns ju tyvärr inte längre med oss och tänker att vi får vajba lite mer i bygden. Se ifall vi kan stöta på någon som kan peka oss mot någon gammal fotbollsplan eller hans gamla barndomshem eller något. Men vi måste prata lite mer om Trifon, det måste vi. Men nu tycker jag att vi ska ta in byns ändå liksom svåråtkomliga men påtagliga skönhet när vi nu har tagit oss ända hit. Ja, för den har ju tagit oss, alltså när vi har suttit i bilen. Alltså ja. Man kan ju inte sitta och titta. Nej, det är ju, ja, det är fascinerande och det är dubbelt just för att å ena sidan är det ju vackert. Nu är det grönt, solen skiner, Balkanbergen böljar. Men sen är det just det att ja, jäklar vad fattigt det ser ut och vad tomma alla hus är och vad sönderslagna rutorna är. Och, ja men, det är bara att kolla, finns ju inte en trottoar som inte är helt krackelerad vart den blicken vände sig. Utan det är verkligen det där, ja men här fanns det liv en gång i tiden och sen drog någon ur sladden och nu har det stått och förfallit i 20, 25, 30 år och så här ser det ut idag. Vi låter detta. Ja, det ska väl pyra. Och alltså, vad är funktionen här? Det är ju flera som har stått och bränt löv och så. Är det, ja, man litar inte på sophämtningen, sophanteringen heller numera, gissar jag. Sen, men den känns ju trygg där. Nej, den där är där, har de koll, ingen snack. De vet vad de gör. De vill lukta majboll. Nej, man. Kommer åka dit ikväll för att de tror att vi har bränt pyro. Känns väl kanske inte helt självklart att alla gubbar i byn snackar engelska. Känns som att vi får jobba Google Translate. Vad fan kan gå fel? Nej. Vi letar ju upp några. Ja, det var, det ju lite, var väl lite skönt häng här borta. Exakt, i bykärnan. Kan kanske få en kaffe. Ja, det vore ju en jävla jackpot. Jag tror vi ska upp så med sen. Tror du? Ja, men så man kan se ner på byn. Ja, kanske. Ska vi titta in? Jag tror att det är här framme det händer. Där, Trifon. Trifon, kolla. Minnesplatsen. Vet du, de snackar. De snackade ju om att de skulle döpa om både det här torget och så då huvudgatan som vi åkte på efter Trifon Ivanov. Jag fick intryck att det inte har hänt, men det kanske har skett. Det är inte fullt av gatskyltar, men om inte annat så har vi denna minnesplats. Som också, det känns ju också mer underhållande än mycket här. Ja, det är ju det, är liksom mest, det, är det nyaste i hela byn, både sett till uppförande och som du säger, underhåll. Så jag får väl liksom riktigt köra lite Google Translate här också. Här står det ju. On Trifon Ivanov, a great footballer, an iron defender and a good friend. Gorna Lipnica will remember you. Fint. Sen det går att översätta kransen också. Jajamän. Zinagi, vilket då är någon form av smeknamn. Nej, just det. Tunju är smeknamnet. Zinagi vet jag inte vad det betyder. Men we will remember you, Tunju.
Tunjo vet, alla kallar han för Tunjo här i kring tydligen. Jag tycker det känns lite sorgligt. Det är klart det är sorgligt liksom. Byns stora son, byns stora hjälte finns inte längre kvar. Och som sagt, man behöver inte vara översymbolisk för sakens skull. Men finns det ju något i det där att liksom drömmen om den gyllene framtiden lite halvt dog med honom. Här har vi gubbarna. Ja. Får snacka med våra killar. Hej. Hello. Hello. Do you speak English? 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 Ah. Oh, sorry. No, sorry. That's the other way around. Let's see. Let's get a map. Продадена, ме, кажи, бе. Друг купил. Не на Трифон. No, Трифон. No, Трифон. No, Трифон. Не Трифон. Да, искате да я видите? Ханс хюс. Ама може тоже пак да я прода, да. Не, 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 And house of Ivanov, that way or that way. Ja, man kan inte få positiva besked. Han lät bekymrad. Men de kan väl bara visa vad huset är? Jo, men jag vet inte om de inte förstår oss eller om det är vi som inte förstår att de vill ha pengar. Eller? Men ska vi översätta vilket hus växte han upp i? Han har fått nog igen. Ja, det får man ju respektera. Ja, det får man ju verkligen respektera. Tjegipita! Vi testar en gång. Let's try again. Han hade ingen liten adressbok i telefonen. Nej, han bläddrar. Ja. Han bläddrar bra. Ja, det får man ju verkligen uppskatta. Nu händer det grejer. In och snacka med butiksinnehavaren kanske. Nej, vi ska dra iväg. Kan bara visa bilden. Ja, så. Ja, då ska vi alltså bli guidade kanske. Kanske. Vi ska ändå följa en bil och det är någonting man gillar med att följa bilar. Absolut. Så ja, vi alltså som det är nu, då är det två samtal och så mycket bläddrande i hans telefonbok. Men nu kan vi vara på väg mot ett hus. Ja, nej, det är det enda rimliga antag. Jag kan inte riktigt se vart han annars ska ta oss. Det är ju till likvidationsplatsen, men vi har gott hopp. Ja, Amarkan, det är en bra jobb det här. Vi följer efter. Vad kan han mena med det? Är det låst? Ah, till klustret. Ah. Trafopos. Okej. Okay. Чакай, ти аз ще дойда и ще кара ти след мене. Okej, okej. Ska vi parkera vår bil där? Så kan det vara. Vågar vi det? Alltså, ska vi fortsätta följa honom eller? Nej, nu tror jag att han kör hem. Nu är det över. Okej, det var det. Jag fattar ingenting, Erik. Ja, han är ju färdig med oss i alla fall. Ja, nu håller han. Ja, nu undrar jag vad fan vi har gjort. Han vände ju. Vi skulle ju också ha vänt. Vi skulle ha kört upp efter honom och vänt. Var det det han menade? Ska jag backa? Var det att ursvänga eller? Nej, han har parkerat. Han plockar upp. Nej, han plockar ju upp. Han plockar upp sin fru. Ja, då väntar. Inte fan väntar han på oss. Vi väntar väl här då, säger. Nej, det var ju hans dotter typ. Hon kanske kan engelska. Nu får vi vara vaken här på vad han hittar på. Ja, nu är vi vakna. Där nere. Ja, han kör brasset. Vi kopplar på. Nu kan det ju vara så att vi skuggar honom och hans dotter när hon ska till liksom balletträningen. Men han kan ju inte bott i det huset. Alltså senast jag hörde något så var det ju någon övergiven kok. Men hit åker han ju inte för att hans dotter ska liksom. På ballett? Nej, här händer ju någonting som vi vill veta mer om. Ja. Stock och sten i känns stämning. Men han tyckte ju vi var jättetröga som stod kvar där. Jo, han fattade inte vad fan vi höll på med. Nej, men tänk om han ska köra hem henne till en kompis. Ja, då är det lite lurigt. Men ja. Jag kör efter. Ja, för helvete. Ja.
Vad fan tror han väg? Han gömmer sig. Ja. Nej, du kan inte tappa honom. Nej, men jag har inte betalt försäkring för underredet. Ja, men fan. Kom men varför kör han så snabbt? Ja, men Kankkonen ska inte vänta på någon. Nu har han stannat. Nu ska vi rätt ut och kolla vad som är på gång. Men att det är här inne, där är frun. Men, eller har vi följt efter har dem? Har vi följt efter dem helt i onödan? Är vi får det här? Gå och kolla. Vi får fråga honom. Ja, det får vi verkligen. Vi kanske har följt efter. Vet. Stadion. Okej, lagt där. Starja stadion. Starja. A to je tu, kde bjagal Eritel. Ja, kan vi komma in? Hopp. Wow. Undrar, har hon nyckel liksom? Det kanske inte är frugan utan... Ja. Nu är vi nog fan utanför huset. Så vitt vi kan bedöma så är det här huset där Trifon Ivanov en gång växte upp. Ifall det inte är har vi väldigt svårt att förstå vart de har tagit oss. Ja. Men jag tror vi är ganska trygga i det antagandet. Och det här måste ju ha varit en fin plats på jorden när den fortfarande var bebodd och uppodlad. Och en egen brunn där borta också som de var säkert mer eller mindre självförsörjande. Och ja, här bor ju som vi kan se inte längre någon Ivanov kvar. Och till det här huset återvände han, så vitt jag vet inte, på andra sidan av sin proffskarriär. Men han kom ju till Västeuropa, han spelade i Schweiz, han spelade i Real Betis. Innan han därefter då flyttade tillbaka till Bulgarien och hem till de här trakterna. Inte till just det här huset, men till de här trakterna. Men då var det ju det där sorgliga att han liksom aldrig riktigt hittade rätt i det och... Kanske bidrog det att känslan i bygden var ja, präglad så starkt av någon form av nedmontering. För han förblev en rastlös själ. Han fick och tog liksom på stort allvar en tjänst som gick ut på att försöka bygga upp fotbollen i området återigen. Och det var väl det som gav honom någon stadga under den senare delen av hans liv. Men sen var det ju ja, ganska mycket alkohol. Ganska mycket mental ohälsa, ganska mycket så att han bara var försvunnen i långa perioder innan han sen dök upp här kring någonstans igen. Och det började ju viskas och det började ju ryktas. Hur är det egentligen med Trifon? Hur är det med vår nationalhjälte? Är det väl ingen vidare? Är det någon som har sett till han? Jo, han siktades körande sin stridsvagn på åkrarna här utanför för inte för länge sedan. Och till en början så utgick de flesta att det där är bara något galet rykte. Men sen när han väl fick frågan så bekräftade han ju, men absolut, jag har köpt en stridsvagn av armén. Och den gillar jag att köra omkring i, för den ger mig lite frid. Han gillade att köra, det är snö här på vintern och så han gillar att köra skoter också. Men skoter hit, skoter dit, det är inte riktigt en stridsvagn. Så stridsvagnen, ja, den fanns med i alla fall under en del av hans liv. Och... Det där livet blev ju sorgligt nog alldeles för kort. Han gick ju bort 2016, bara 50 år gammal. Och för många här i Bulgarien har han ju kommit att få en position i liksom nationalmytologin, i själva folksjälen, som i någon mån påminner lite grann om den Claes Ingesson har fått i Sverige. Inga jämförelser vad gäller personlighet, egentligen inga jämförelser i övrigt. Men just det här med att komma från landsbygden, göra väldigt mycket av ganska lite, aldrig gnälla, alltid köra på, alltid kanske göra sitt i det tysta snarare än att framhäva sig själv. Och att på så sätt bygga någonting för sig själv och för något större som inte borde vara möjligt. Och Bulgarien, bulgarisk fotboll, det är så komplicerat, det är så splittrat på så många sätt. Och så förblir det, liksom den här 94-generationen här. De bråkar ju sinsemellan och de hamnar i trubbel. Och det är fängelsedomar här och det är liksom missbruk där och en massa interna slitningar. Men så fort det är någonting runt Trifon Ivanov, någon minnesmatch, någon ceremoni, ja, då är det som att både gruppen, laget, landet sluter sig samman. Han har på något sätt blivit den närmaste vi kommer, en riktigt enande personlighet, en enande symbol här i Bulgarien. Och jag tror verkligen att det är liksom det eftermälet, det minnet som är värt och som är viktigt att berätta om. Och det har vi nu gjort och det har vi nu varit här och sett.
Men jag känner ju ändå att för liksom historiens helhet så måste vi väl även iväg och jaga stridsvagn. Mm, det måste vi. Vi kanske ska släppa våra lokala guider för liksom stridsvagnar, sånt tittar vi själva. Stridsvagnar och kanske något fotbollsmål. Ja, det skulle vi man se. Det här varit, men det här var ju bingo. Ja, verkligen. Det andra är ju bonus. 100%, så nu har vi fått det vi kom för. Exakt. Hej då huset. Hej då huset. Ja. Här har vi ju den. Helvete. Upp på den ska jag. Den saken är ju jävligt klar. Mm, du klättrar. Bestiga sittbrunnen. Barren. Känns den intakt? Ja, för fan. Den här kan man ha mycket kul med. Mm, syns. Vi vet ju att han sålde stridsvagnen. Så vi... Ja, okej, visst. Vi kan inte garantera att det är just den här stridsvagnen. Den här bandvagnen kanske är den korrekta termen. Men det finns ju samtidigt inte heller någonting som tyder på att det inte skulle vara det. Liksom här skrotar man omkring på den bulgariska landsbygden i Trifon Ivanovs hemregion. Och så snubblar man bara över en bandvagn som står och skräpar i en park. Ja, alltså, jag ser inget argument mot. Och hur många bandvagnar kan det stå och skrota liksom? Alltså, rätt många befarar jag, men ändå. Det känns som att eventuellt har vi rätt i sak. Eventuellt har vi faktiskt identifierat stridsvagnen vi letat efter. Har vi inte det så menar jag i alla fall att vi har principiellt rätt i att vi har utfört vårt eget uppdrag. Jag sitter i en bulgarisk park på en bulgarisk gammal pansarvagn och det får man väl ändå vara ganska belåten med en torsdag förmiddag. Verkligen. Sitter du kvar där? Den är lite svårsutten liksom. Antingen håller man på att ha så mycket. Sitter i någon sluttning? Ja, egentligen vill jag ju ner i sittbrunnen liksom är den. Ja, där. Ja. Finns ju olika saker man kan snurra på så men... jag tror den är... Jag tror inte du ska ner. Nej. Jag tror kanske inte jag ska köra loss grejen, men... Nej. Jaja, vi nöjer oss med det. Man ska inte gapa efter för mycket. Att snurra på den så får vi fart på det. Vi snurrar för mycket. Men jag kan inte snurra på något. Nej, det är mycket som är ganska... Du hittade det enda som var mobilt. Det är ganska fixerade grejer. Mm. Man undrar just, när man säger att jag tar mig ner i sittbrunnen. Vad krävs för att jag, likt en annan Trifon Ivanov, bara ska kunna dundra runt på fälten här i kring? Ja, du har ju nästan körkort. Ja. Jag har ju mer körkort för stridsvagnar än för bil. Det är väl det som talar för i så fall. Då tar vi oss ner. Vidare. Framåt, vidare. Neråt. Nej, jag fastnat. Nej, pansarvagnsfastningen är den värsta fastningen. Nej. Det är ett fantastiskt ställe på jorden och här sitter de och dricker bärs. Men vart fan köper man bärs? Ja, det ska vi lösa. Är det borta vid brasset eller är det de här glada gossarna? Eller ska är det där inte inne? Oss? De där, de brassar bara. De har ingen bärs. De har nu bara grill. Här har vi alltså lokaliserat. Det är här ölen kommer ifrån. Ja, det är ett kanonställe. Kolla, patatas. Vilka patatas. Är du nöjd med öl eller? Vad säger du? Du är nöjd med ja, öl? Ja, jag har ju nyss käkat lunch så. Man måste bara dela ut sin jävla klobasa här till andra. Intressenter, men det är världens bästa ställe. Hello, two beer please. We're fans of Trifon Ivanov, then you come here. Beer. Thank you so much. Have a good day now. Bye bye. Skål. Skål. Och introducera den här bonusmatchen. Ja, men den ligger helt i linje med vilka vi är och vad vi gör. För nu har vi ju då åkt ner från Trifon Ivanovs hemby till det som vi får kategorisera som hans hemstad. Det här är ju då Veliko Tarnovo, en så här långt väldigt inbjudande plats på jorden som vi har tagit oss till genom ytterligare en fantastisk naturskön körning. Och nu ska vi då passa på att gå på match. Och det är lite udda eftersom att klockan är 3 på en torsdags eftermiddag. Man kan tänka att
Varför spelar de fotboll nu? Det är väl kanske inte det allra bästa att göra. Och tidigare var det alltid så i öststaten att ja, men du spelar på eftermiddagen för att du inte hade ett elljus som funkade. Här har vi sett att det är en otrolig elljusrigg, så jag tror inte det är det. Ifall jag fattar det korrekt är det istället så att bettingbolagen måste ha sitt. Det ska hela tiden finnas matcher att snurra på, och det är strunt samma ifall folk inte kan gå. Det viktiga är att det finns kunder på spelkioskerna över ja, hela Europa. Vi har ju lite saker vi ska göra här innan vi går in. Jag måste ju hinna med ett besök på supportershoppen. Går det att lösa en tröja så ska det lösas. Det är ju för en ny, det är ju en hybridversion då av Etar som klubben härifrån heter. Och den klubben fanns ju på Trifon Ivanovs tid, då var den bra. Liksom vann ligan något år, stoltheten från norra Bulgarien. Men sen har det ju gått så som det ofta går. Någon version gick i konkurs, de fick bilda en ny förening med nästan samma namn. Den gick i konkurs, bilda en ny förening med nästan samma namn. Och där är vi då nu, att den här nya versionen av Etar håller på att studsa upp och ner mellan högsta och andra divisionen. Och nu är det ju såklart så att de ligger dunder sist i tabellen. Så vi måste liksom jobba in poäng till Etar här nu i Trifon Ivanovs minne och till hans heder. Så nu får vi se till att lösa den här matchen. Mm. Vi hinner inte se hela, för vi måste dra vidare. Men vi ska i alla fall göra vår närvaro känd och markerad. Absolut. Så en sip, fanshop, biljetter in. Så måste det bli. Det är inte helt planlöst. Vi strövar in här, eller? Ja, men alltså supportershop. När jag samlar tröjor, jag är helt fin med tröjor från supporterbutiker. Allt måste inte vara matchanvänt. Bulgariska tröjor är ganska svåråtkomliga, men det måste vara namn och nummer på ryggen. Köp inga blanka ryggar, så vi får se vad de kan erbjuda. Ser det blankt ut? Det ser blankt ut. Det ser jävligt blankt ut. Det är blankt. Det är blankt. Men vet du vad det är, Lin? Nej. Det är blankt på ryggarna, det är deppigt. Men här har vi den. Ligabucklan från 91. När Etar var störst i Bulgarien. På Trifon Ivanovs tid, vet du. Tror man vågar lyfta den? Det tror jag. Kändes det? Lätt. Plastigt. Är det verkligen den riktiga bucklan? Jag tvekar, men inskriptionen är ju där. Ja. Man ställer väl inte upp den så här ifall den inte har någon provenans. Nej, nej, nej. För oss har den det. Absolut. Absolut. Men tröjorna fick vi upp, så då går vi nog in på matchen istället. Det gör vi. Mm. De tar kort till och med. Oj. Nej, det gör de inte. Nej. Hello. Hello. Three tickets. Thank you. Thank you. Tackar, tackar. Mm. Fan vad smidigt. Have you been in the museum of our stadium? No, we haven't, no. You have to, because there's a memorial for him as well. I don't think they will stop you or anything. You wanna jump in? Yeah, right now, it's possible. Yeah, let's go. The footballers will come out in 2 minutes. Okay, perfect, okay, thanks. Perfect. So you can see this here, you can see this. Yeah, yeah, yeah. Oh, yeah. Nice. And this is the cup that won, and we were champions in the first with Trifon. Yeah, of course, of course. And you've been a supporter all your life? All my life. Yeah, yeah, yeah. You never know which Etar you will find. You always change the name, then you start again, then you move up again. Yeah, Etar's been always Etar. Yeah, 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 yeah. Etar's yeah. been always Etar. So, yeah, that's a history here. Unfortunately, we have to defend it now with more passion. And we hope we win today. Yeah, yeah, of course. You can win. It's not that good a team you're playing, so could be a victory. Thank you. Thank you. Ciao, lekker out. And this guy here is the most popular and successful coach, and he's the one who made us champions. This is Mr. Oh, the champion coach, Eric. Pleased to meet you. What an honor, the champion. They're making a movie about Sweden and making a movie about Trifon. Yeah, you know, Trifon is big in Sweden because of 94. Halsduk på. Som sig bör, alltså. Men
Vad fan var det? Alltså, verkligen. Som styr upp grejer. Och, verkligen. Och sen fick jag, han måste ju liksom äga byn eller något. Ska... Doncho, lawyer. Kung, fan, när jag hamnar i liksom klammeri med den bulgariska rättvisan. Det är inte mycket snack om vem som företräder mig. Det kan ju hända. Doncho. Doncho. Fan, the dom. Ja. Doncho. Det numret lägger du in. Ja. Alltså, det räcker inte klammeri med den bulgariska rättvisan. Nej. Liksom inte körigt i det svenska nattlivet. De släpper inte in mig på någon krog. Doncho. Han löser det. Ja, 100%. Tänk att lägga det i bakfickan. Det går inte. Då kan jag tappa det. Ska fan. Tryggt. Doncho-skål. Doncho-skål. Kung Doncho. Det är karneval. Men framförallt så har det varit en otrolig dag med ett otroligt vägval. Ja, det hade varit för sorgligt ifall vi hade blivit röstade någon annanstans. Så det säger jag med all respekt till både Noah Sonko Sundberg och Dimitra Berbatov. Men vi ville ju hit. Vi ville ju till det fattiga, marginaliserade norr för att se hur livsvillkoren och fotbollen faktiskt ter sig. Och vi har fått... Inte en kvittering. Ja, vi har fått livsvillkoren, vi har fått byarealiteterna. Nu har vi även fått fotbollen. Och Etar har ju öppnat upp sin klubb och sin arena för oss. Jävlar vad välvilliga alla har varit runt omkring. Och ja, det är klart att jag förstår att de gärna vill visa upp det här. För i all sin enkelhet känner jag mig väldigt hemma här. Vad kan vi ha den här torsdags eftermiddagen? Är det 400 pers? Är det vad vi får ihop? Absolut. Är det 25 pers i ultrasgruppen Purple Warriors? Skulle kanske? Jag säga som gled in där. Som gled in några minuter efter avspark för att markera och signalera sin närvaro. Och det finns ju absolut någonting i mig som känner att jag har lättare att finna mig till rätta här än på någon 65 000 platsers arena. Det här är ju någonstans alltid det som man kommer ha ingrott i märg, själ och hjärta. För hur långt bort det än är hemifrån påminner det ju någonstans om den lilla svenska småstadsfotboll man växte upp med. Hur känner du själv? Jag känner mycket för de här fyra supportrarna här på andra sidan. De är ju fantastiska, Blagojegrad. Det var ju dit vi också var på väg då, det är ju Berbatovs hemstad. Nere vid den montenegrinska, nej den makedonska, den nordmakedonska gränsen heter det ju nu för tiden. Och ja, de har lagt sin torsdag på detta. Det tar väl 5-6 timmar för dem att köra upp. Fyra pers blev de, banderollen hade de med sig. Nu har de ju också fått ett ledningsmål. För det är då Pirin från Blagojegrad som har ledningen här strax före paus. Om inte, runt målvakten!
Ah, det är ju helvete. Ja, det är det. Ah, det är ju motigt för Etar. Sist i ligan. Finns det jättemycket som tyder på att klubben är på väg upp. Men vi fick ju känna lite på liksom fläktarna från förr. Vi fick komma in och se liksom prisskåpet, pokalmontrarna, Trifon Ivanovs lilla hedersplats. Och dessutom fick vi ju hälsa på Georgi Vasiljev. Jag var inte beredd på det. Ska jag erkänna att jag inte riktigt hade koll på vem man var. Men mästare i CSKA, mästare i Levski, Union Berlin till cupfinal. Men framförallt då mästare här med Etar. Och det är ju också en grej som jag vet inte fan, det är bara instinktivt för mig. Ge mig en nedtryckt, kuvad, nordlig region i vilken del av nationen som helst. Jag kommer alltid känna för den underlägsna, oddsbesegrande nordliga regionen. Livet, inte alldeles lätt här uppe. Fotbollen går väl inte riktigt som det är tänkt. Men någonstans vill jag ju tro att en dag så kommer en vändning för the North will rise again. Sverige, Storbritannien, Bulgarien funkar över hela linjen. Och alltså shit, vad alla har varit trevliga mot oss. Alltså vet så här, insläppta i huset, insläppta här nu. Ta med sig ölen, ja ja det är lugnt. Ja, ja. Börja valsa in på läktaren med ölen, inget att bråka om. Varför ska man ställa till en massa besvär när inga besvär finns? Det är frågan vi alltid ställer oss. Vi ser klart detta och sen får vi stänga det här vägvalet. Sen får vi stänga vägvalet. Då har vi haft en... Åh, jäklar. Nej, vi lever. Ja, vi lever. Tack. Sen är det dags att återvända till... Bra målvakt. Återvända till, jag ska inte säga civilisationen. Nej. Även om det finns det där inslaget av att civilisationen lite halvt har dragit sig tillbaka härifrån. Men vi ska tillbaka till andra sidan, bergskedjan. Ner till huvudstaden igen för... Ja, nytt derby Sofie i afton. Det ska vi hinna till. Nu kommer kvitteringen. Hoppas. Här har vi den. Här har vi den.